alla tjejerna är så här, Benny, har inte du någon vän som är så här svart, lång, stor, star, jag vet inte vad, alltså, förstår du? Mm. Så basically, det har varit en fördel för mig att vara svart. Vad tror du beror på? Jag tror det beror på att... Porrskada eller? Jag vet inte. Kom igen, Benny, sätt det. Hej, kom igen. Astrid. Tabo heter jag. Benny. Trevligt. Trevligt att träffas. Vi tar och tittar vad det står här då. Ja. Vad är ditt första minne av rasism? Mitt första minne, tidigt på dagis. Det var när jag blev kallad för, vet du, bajskorv. Och jag märkte att ingen annan blev kallad för det. Och jag märkte att man gick på min hudfärg då. Och jag var faktiskt det enda svarta barnet på hela dagiset. Och du? Det var faktiskt samma sak för mig. Men när jag började på dagis så blev jag retad. Och de sjöng massa konstiga visor. Och så fick jag snytingar. Och så ville jag inte gå till dagis. Så det var mitt första intryck av rasism. Och jag var ganska snäll, tror jag. Jag menar, jag var väldigt liten. Jag tog de där smällarna. Och så sa min mamma till slut så här. Men Tabo, om de slår dig så måste du ju försvara dig. Och så började jag göra det. Det var inte förrän en lärare märkte. Jag minns att hon sa till om det. Och det var då jag fattade att det här är inget man ska göra egentligen. Hur tog du det då? Blev du ledsen eller blev du arg? Jag blev inte ledsen. Jag blev mer aggressiv av mig. Alltså jag började bli bråkstake på dagis kan man säga. Hamnade i fights. Sånt där. Mm. Det blir ju så. Ja, det blir så tyvärr. Mm. Så var det för mig också. Jag grundskolan fram till nian ungefär var ju bråk i princip varje vecka. Och det störde ju skolan, det störde ju min skolgång. Jag var inte dålig i skolan, men det störde min skolgång. Definitivt, det gjorde det ju. Vad är ditt första minne av rasism? Det var väl någon gång när jag och min kompis var på väg till skolan. Och så gick vi förbi en annan förskola. Och så sa de... Nej, men de ropade liksom bajskorv. Men det skrattade man av, för man visste inte. Och var din kompis svart också? Mm. Mm. Vi var inte alls många. Nej. Och hon var min enda svarta kompis. Mm. På 50- och 60-talet, när jag växte upp, så var det ju ytterst få svarta i Sverige. Så att, och jag är ju ganska blek, får jag lov att säga. Men det var sensationellt att se någon med min hudfärg och lockigt mörkt hår. Och väldigt mycket var ju det där, men åh, så söt, en docka. Men det fanns ju också något barn som skriker, mamma, mamma, titta en ordet. Och mamma säger, men shh, det är synd om henne. Så att, och då vet man inte riktigt, var det synd om mig för att barnet skrek eller var det synd om mig för att jag var det de tänkte sig att jag var. Så att, och det fanns ju den här koloniala blicken hela tiden. Och att åh, vad roligt att få vara här i fina Sverige. Jag var ute och cyklade och så hör jag, är du en ordet? Jag visste att det var dåligt för några veckor innan så hade vi snackat på skolan och då hade n-ordet kommit upp i min lågstadieklass typ. Och då diskuterade vi n-ordet. Och då sa någon elev, n-ordet, det kallar man en dålig afrikan. Och en bra afrikan kallar man typ mörkhyad eller något sånt där. Och jag visste ju ingenting, jag accepterade det. Jag bara okej, okay, ja, men så men kanske vad sa läraren? Läraren sa ingenting. Hon sa ingenting. Det var som att hon ville att vi skulle ha den här diskussionen. Och hon bara, men du är inte en sån queen. Du är ju typ svensk. Ja, just det. Tack. Ja. Nej, den gåvan. vad snällt. När och var växte du upp? Vi kom till Sverige 1962. Jag är född 61. Och då bodde vi i Stockholm först. Runt omkring i Stockholm. Jag är faktiskt född i Italien. Men jag flyttade ganska tidigt hit till Sverige. Och då är jag... Bodde några år i Värmland. Sen vet du, min mammas faster klagade på att vi bodde i Värmland för mycket. Så vi valde att flytta in till Stockholm. Och sen dess har jag bott i Fittja. Ja, det var faktiskt på lite olika ställen. Vi bodde i norra Sverige, i Jämtland. Och ett kort tag i Västerbotten. Mm. Men sen så kom vi till Värmland där min mamma är född och uppväxt. Och så bodde vi i Säffle, en liten stad i Värmland, i många år. Sen flyttade vi ut på landet, sådär, så att jag också i Värmland. Mm. Så att man kan säga, större delen av min barndom var i Värmland. Jo, men så här, jag växte också upp
I Västerbotten. Wow, var då? Vilhelmina, Västerbotten. Okej. Ja, flyttade till Sverige när jag var 4. Och så har jag bott där hela mitt liv. Tills 2019, då jag flyttade till Stockholm för gymnasiet. Hur var attityden mot dig och andra svarta personer när du växte upp? Nej, men det är en svår fråga att svara på, för den har så många olika bottnar. Flera av de som blev mina bästa vänner, och även sådana som var några av mina goda vänner då, kunde också hålla på och köra massa rasistiskt snack. Och när vi spelade fotboll och så missade man ett skott. Aj. Varför spelar du inte bollen, n***jävel? Ute på stan var det ju en annan sak. Där kunde man ju få höra snack ifrån vuxna också. Mm. Som sa sådana grejer. Och det tyckte jag var väldigt sårande. Men så såg Sverige ut då. Att om folk sa, ni och jag tog illa upp, så sa jag, nej, men jag menar inte illa. Jag älskar er. Bla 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 bla. Så när jag spelade fotboll en gång så blev jag faktiskt kallad för n-ordet mitt på plan när vi spelade. Det där var, jag blev helt förvånad. Vem sa det då? Motspelare? En riktigt vit grabb. Alltså en vit grabb. För han skulle säga det på ett, alltså på skämt. Men jag vände mig, jag bara, jag tänkte såhär, va? Än idag, det finns fortfarande kvar rasism, alltså såhär, man märker det. När jag åkte tillbaks till Värmland för första gången för att träffa en barndomsvän, när jag kom dit, det var som att den här sidan av Sverige har aldrig sett en mörkhyad person. Vart jag än gick, jag märkte hur jag kände från alla olika håll att jag fick blicka på mig. Jag var ganska ledsen och besviken på att det fortfarande är så här. Ja, men exotismen blommade. Mm. Så att det var ju fantastiskt liksom, och det där med att ta folk i håret. Ja, men det, jag vet inte hur gammal jag var innan de slutade komma och rufsa om. Jag hade ganska långt lockigt hår. 30 år kanske innan de slutade. Och när jag var liten så var det inte där att åka hem, utan det var liksom, jag var en exotisk krydda i det vita. Inte aggressioner, men okunskap och utpekande. Och väldigt mycket, where do you come from? Det fanns ju till och med äldre människor som inte, om jag frågade efter vägen så förstod de inte vad jag sa. Därför att en sån märklig varelse pratade ju förstås ett främmande språk. Mm. Var ligger Storgatan? Och liksom, no speak, no speak. Jag tycker att de 68 åren som jag har levt i Sverige så har det förändrats, och jag upplever att unga människor nu utsätts för mycket, mycket mer aggressivitet än jag var med om. Men det är så intressant att du säger att det är liksom mer aggressivt nu än förut, och det är inte, alltså, vad jag föreställer mig av liksom 50-60-talet. Mm. Fast det kanske var annorlunda, liksom, man har ju bilden av USA och det är, man får ju inte veta så mycket om hur det var i Sverige. Nej. För vi var så få. Mm. Menar, på sent 60-tal och 70-tal, då började det ju komma fler svarta. Mm. Och det kom utländska studenter, eller studenter från afrikanska kontinenten och sådär. Vi var så få. Jag tror inte det upplevdes som något hot. Men däremot så fanns det ju fortfarande tankarna om att svarta skulle vara lägre stående. Den finns ju fortfarande kvar i Sverige. Sån blick kunde jag ju få. Ja, när du växte upp då, liksom, hur var attityden mot dig? Majoriteten av tiden var liksom folk nyfikna, som du säger. Är det kallt? Det var i norr. Så, tycker du det är kallt? Eller liksom, vilken bra svenska. Mm. Såna där grejer. När jag var i din ålder och de sa att jag pratade bra svenska, då sa jag, ja, det är inte särskilt svårt det här språket, sa jag då, fast jag är född här. När jag var i din ålder, kanske något år yngre, 15-16, då hängde jag ganska mycket upp i Västra Skogens tunnelbana. Och vi hade ingenting att göra på fredag och lördag kvällar, när fritidsgården hade stängt. Och så kallade de upp polisen, och då hade jag en situation där polisen kommer upp och säger, ni får inte vara här. Och då svarar vi, som ungdomar ofta gör, nej, jag ska resa någonstans. Nej, det ska du inte alls det. Jo, det ska jag visst. Jag väntar bara på mina kompisar. Så här, jag har faktiskt rätt att vara här. Då sa den ena snuten så här, följ med mig ut i polisbilen, jävel, så ska jag visa dig vilka rättigheter du har. Vilket var ett direkt hot. Och det gjorde ju att man kände, jag blev ju så arg inombords. Och rädd. För han har ju makt i sina händer. Så jag var ju övertygad om att alla poliser var rasister när jag var yngre. Eller väldigt många var det. Jag känner att jag är väldigt tacksam att jag inte har fått gå igenom det där. Och det måste ha varit svårt för dig att gå igenom livet under den perioden. Både ja och nej. Den biten var svår.
Det jag tyckte var jobbigare var när jag skulle söka jobb, när jag var klar med gymnasiet. På den tiden fanns något som hette Platsjournalen, som man kunde läsa vilka jobb som kom ut. Jag ringer som första person på ett jobb. Platsen är tillsatt. Eller jag ringer och pratar, jag ska komma dit, till exempel ett stort varuhus som låg vid Hötorget. Jag sitter längst fram och så hör jag, de är inte intresserade av att ha mig och jobba i deras varuhus. Inte för att jag hade betyg som inte funkar, för mina betyg funkade, utan för hur jag ser ut. Men det är också så att jag var 21 år när jag blev egenföretagare. Och jag tror inte jag hade blivit det om jag hade varit en vit person. Inte så tidigt i alla fall. Jag tycker det var, kändes som en förelämpning att söka jobb som man var väldigt kvalificerad för, men som man inte var aktuell för på grund av hur man ser ut. Har ditt dejtingliv påverkats av att du är svart? Jag skulle säga ja. Mm. Det är ofta så att man tänker, ja men de gillar mig inte. Eller de gillar säkert mig inte för att, ja men, jag är svart. När man var liten också, när man liksom ska fråga chans och sånt så här. Mm. Alltså man bara visste att det var inte av intresse för dem, tänkte man. Mm. Man ska vara ute med kompisar, ska träffa några nya personer. Och sen så ser man ju, alltså man känner ju direkt att ja men allt intresse är på alla förutom mig. Och jag blir liksom utanför, trots att jag är jättetrevlig och inte vacker. Så, du är väldigt vacker också. Tack så mycket. Och det är inte så att jag kanske håller mig undan och inte pratar, utan jag pratar. Alltså det känns som att de inte ens vill lära känna mig på en vänskaplig nivå ibland. Mm. Det är mycket smärta i sånt här. Alltså. Mm. Det där med exotifieringen och sexualiseringen är ett exempel på det. Min nuvarande man, när vi, det här måste ha varit på 70-talet, när vi kom in på en fest och jag var på strålande humör och det var min man också, och så kommer det en man som vi inte känner och tittar på mig så här, wow! Och så tittar han på min man och säger, en sån där vill jag också ha. Den där känslan liksom, den accessoaren skulle han också vilja ha. Har ditt dejtingliv påverkats av att du är svart? Ja, basically ja. Alltså, det här kanske låter jättesjukt. Du kommer tänka så här, den här generationen är så skum. Men den här generationen är obsessed with black people. Alltså, de är verkligen ute efter black people. Jag fattar inte det här. Alla tjejer är så här, men jag har inte någon vän som är så här svart, lång, stor, star, jag vet inte vad. Alltså, förstår du? Mm. Så basically, det har varit en fördel för mig att vara svart. Mm. Det har varit en jättestor fördel. Vad tror du beror på? Jag tror det beror på att... En porrskada? Jag vet inte. Kom igen, Benny, sätt det. Är de rapskadade? Är de porrskadade? Jag vet inte, alltså, det är för celebrities. Eller är det bara för att svarta celebrities är bra? Vi är vackra, jag vet inte vad det är. Alltså. Mm. Men en del skulle ju säga så här, ja, men kan inte det också vara rasistiskt? Att det är för att du är svart de gillar dig? Inte för att du är Benny eller du är Tabo, utan för att du är svart. Egentligen, det kan vara så. Fast den ena är ju mer negativ än den andra. Jag var inte särskilt het på marknaden. Socialt så hade jag inget problem med tjejer, men det var ingen tjej som ville vara ihop med mig. Det var det som var grejen. Tills jag varit runt 20-årsåldern. Och då de flesta av mina kompisar, många av oss, vi sprang ut mycket, det fanns ju disco och nattklubbar och så. Så min fru brukar säga, men när vi var 20-25, alla balla tjejer i stan skulle ju ha en svart kille. Men när du träffar en tjejs föräldrar, har du gjort det? Jag har faktiskt träffat en tjejs föräldrar. Ja. Det funkar bra, det har aldrig varit något rasistiskt. Aldrig känt mig. Nej, aldrig. Nej, aldrig. Ja, vad skönt. Jag har ju aldrig fått någon som har sagt rakt ut något rasistiskt. Men jag har varit med om att tjejers föräldrar har reagerat avståndstagande. För sånt där ser man väldigt snabbt. Jag kan ju se när jag går in i ett rum vem som inte gillar mig på grund av hur jag ser ut. Mm. Det är någonting, man bara känner det. Nej, man känner, jag vet exakt vad du menar. Only black people can get this. Jag förstår exakt vad du menar där. Har ni några egna frågor? Ja, Vill du börja? Eller? Du kan börja. Du tycker jag ska börja. Har rasism någon betydelse för dig i ditt liv, i din vardag? Ja, det har det. Det finns stunder då man känner att det är en motivation i livet. Mm. Samtidigt så har jag liksom på senaste tid börjat tänka, men varför ska det
det är så lätt att det blir typ en identitet. Det finns mer till mig än att vara svart. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja, jag tror kanske. Men jag funderar på, för jag menar det där drivet att vilja bevisa något. Mm. Det är ganska bra ändå. Även om det nu kommer delvis från negativa orsaker. Så, för jag menar, för det har du ju både som svart och som kvinna. Mm. För vi blir tvungna att bevisa lite mer för det mesta. Ja. Ja. Betraktar omgivningen, då tänker jag majoritetsomgivningen, alltså svenskar som ser ut som svenskar brukade göra förr. Mm. Hur man nu ska uttrycka det här, det blir så jävla konstigt. Men du fattar vad jag menar. Känner du att de betraktar dig som svensk när de ser dig utan att de har lärt känna dig? Walla ni. Nej. Svenskar speciellt tycker att vi är inte ifrån deras land. Alltså jag påpekar inte alla såklart. Alltså jag har massa vänner som säger att du är svensk. Hur betraktar du dig själv då? Jag är eritrean, men jag bor i Sverige. Ja. Jag skulle säga så. Om du hade chansen att välja vart du skulle växa upp, vart skulle det vara? Det finns bara två alternativ. Det är Sverige och Sydafrika. Men jag var ju i Sydafrika när jag var ung. Och det här apartheid var ingen charmigt. Det var inte dugg charmigt. Så jag är jätteglad att mina föräldrar i slutändan valde Sverige. Efter alla år som du har bott i Sverige, känner du dig svensk? Ja, jag är svensk, men jag är en svart svensk. Så att jag har det där med mig och jag är både etiop och svensk. Mm. Jag kom inte till Etiopien förrän som vuxen. Det har funnits människor som har försökt övertyga mig att jag är bara svensk och att jag är nästan vit. Men jag är svensk etiop och jag är svart svensk. Sen vad andra ser hos oss, det är deras problem. Tack så mycket. Tack att träffa dig. Tack så jättemycket. Tack Queenie. Ja. Jättefint.